Snacket med Hinkanal. Det är fredag eftermiddag. Klockan är cirka 14 snart. 3 minuter, typ så. Än så länge kan man väl uttrycka sig som att det har köpts 4 stycken. Det vill säga på den och på av den. Än så länge. Så jag står här på mässan och då är vi ganska mör. Med tanke på att jag vaknade vid... jag hade ställt klockan på... vad blir det då? Jag hade ställt klockan på 5:30, jag vaknade 04:25. Så kan man också göra. Och ja, vad ska man säga? Jag var varit vaken sedan 04:25, men jag gick ur sängen 04:50, 10:06 alltså. Och åt frukost 20:06 ungefär. Gick hemifrån 7:06 och var här 8:14 ungefär. Ja. Och polisen fick jag tag på så småningom. Jag kommer inte ihåg om jag filmade efter eller innan. Som jag var ute och lämnade de papperna som jag har pratat om. Men så är det. Ganska mycket folk här ute. Om vi säger så. Kan vi konstatera. Så ja. Det är... bra ruljans här, måste jag ju säga. Så mycket kan vi konstatera. Utan vidare. Jag har pratat med människor. Jag har... när de har pratat med mig. Så det kanske alltid händer så när... när... det går väl inte sådär jättebra med försäljningen, men ja, vi får väl se, det kanske är lättare upp imorgon, det vet man inte heller. Men ja, så ser läget ut för tillfället. Tufft att stå på mässan en dag, så kan jag säga. Jag hade tur, jag hade en vän som kunde vakta monten med när jag gick på dass till exempel förut. Så att, det blir tufft när man inte kan ja, men göra vissa saker hur som helst utan... och ätit har jag gjort. Vi har... imorgon måste jag ta med mig en annan, för det ligger 2 stackars päron under högen med skräppåsar där. Men jag tror det ska vara en Alfro till, det var det. Det var det. Bra. Ja, vi kollar på det också. Så det här är väl... jag vet inte, jag kanske lägger ut den här idag. Det beror på hur jag hinner. Jag har ju hela tiden sagt att
Ja, men jag kommer inte att hinna under fredagen. Men det kanske är för att jag har trott att jag skulle ha varit med på aftermässen. Och det tror jag att jag hoppar. För att det är ganska tufft att stå en hel dag. Och framförallt om man då som jag då inte har... Jag har ju då inte... Jag har varit vaken sedan klockan var 4:30 i morse. Så att... det är ingen nytta, känns det som. Imorgon ska vi försöka sova till 6:30. Få se om det går. Det återstår att se. Vill hem och skriva lite sen. Vill vi? Utan vidare. Men jag har pratat med människor. Det är människor som har kommit till mig och pratat. Och de har berättat saker. Man får en inblick i människors liv när de liksom lämnar ut och berättar om sig och sitt. Det är intressant. När människor kommer och bara väljer att börja prata med den och berätta saker om vad som har hänt i deras liv. Ja. Jag brukar säga det att det som någon upplever är ju som den har upplevt det. Och upplever det minst sagt. Så att, ja. Det är ju så att du kan ju aldrig säga till någon att men jag tror att du har fel eller din upplevelse är fel eller så vidare. För det man upplever, det upplever man ju. Så det är som sagt, det är en del av charmen med dessa mässor. Det är det att man kan... att man får den äran att vara med och det är Villa Vardag, eller Vardaga och Villa Idun som står här precis mitt emot mig och pratar med de som kommer förbi och så vidare. Jag kan säga det är 2 timmar kvar ungefär av mässan innan det är dags att stänga för idag blir väl. Läget ut. Helt enkelt. Så att, det är folk som har kommit och hälsat på mig också, eller rättare sagt gått förbi. Och som sagt att ja, men jag vet vem du är. Okej, jag har inte vetat vem de är, kan jag tala om. Har noll koll i det fallet. Så vi får väl ta en film. Ja, det kanske blir en... ja, vi har en film nu på morgonen, nu på eftermiddagen, eller... det är lite rörigt för jag har inte riktigt koll på vad det är jag har filmat och när jag har filmat och hur många jag har filmat. Vi ska ju ha minst 2 till imorgon också, så att ja, det blir spännande det här. Hej! Här kommer Filip!
Går det bra? Ja, nej, men det går kanske inte försäljningsmässigt. Nej, men det har varit samtal. Folk som har kommit och velat prata, så att jag sa just det. Det kommer en hel del och det är det här som är så intressant. Ja. Med folk. Ja. Du är så rolig, Filip. Du är inte blyg för kameran i alla fall. Nej. Jag hoppar bra. Ja, precis. Och Filip träffar ni ju även på K12 när jag är där, så att kan vi ju konstatera så att han är van vid att vara med på bild. Det är kul. Oj, vad blodig! Så att, ja. Som sagt var, det är fortfarande ganska många timmar kvar, eller ett par timmar kvar. Men det är intressant med mässor, för att det är precis, alltså, det är, jag höll på att säga, folk blir mer öppna för intryck för andra människor. De blir intresserade av, ja, de har ju som sagt fått chansen då att läsa in sig på både Umeåsviten och det här har ju jag visat er förut, men sen så har vi Anita Ingersdotter. Jaha, Helen, ska du vara med på bild? Hej, hej. Jag ville komma och se dig. Du ville komma och se? Ja, jag sa just det, att det var kanske försäljningsmässigt så har det kanske inte gått så himla bra. Men det är fortfarande fyra böcker som sålda. Jag tycker det är ganska mycket, men ändå. Det kan ju komma mer imorgon till exempel. Men, alltså, men det har kommit en hel del folk som har velat prata om och säger så. Så att, det är rätt intressant. Ja, det är ju bra det. Ja. Helena är en vän till mig. Det är som undrar, vem var denna människa, säger de kanske. Det är jag som gör reklam. Ja. Ja, men det gör du ju. Ja. Det gör du ju, sa jag. Det är fler som har lagt ut mig på Facebook. Alltså, ja då, Anke Öberg har gjort det bland annat. Men det är bra, det kommer du till. Ja, men det var, alltså det är toppen. Det är toppen att du gör det, för då slipper jag hålla reda på att göra det själv också. Det är ju mera om de andra gör det. Ja, jo. Man ska bara få de där andra att göra det också. Ja, ja. Det är ju inte alla som vill och det är inte alla som gör det liksom så. Nej, så att, nej. Men hur går det för er då? Jo, tog du inte det, kan jag titta på. Jag har nog inte riktigt hunnit, det beror på vilken bild du menar. Jag kanske har hunnit se en gång. Det var så många, men alla var med. Alla har vi hört. Ja, men den, jo, men den har jag väl, jo då, den har jag gillat, det vet jag. Så att, du måste ha koll på Facebook också, sociala medier. Det går inte bara att filma, eller? Det går inte bara att vara i nuet. Men vad kul att du fortfarande är kvar idag. Alltså, hela dagen, alltså. Klockan är ju över två nu. Jaha. Sen har jag faktiskt sagt att imorgon kan jag inte när jag måste ha. Ja. Det var det där med lilla Findus också. Får inte Findus vara med? Men sen så fick jag en boll av några borta. Som man släpper barn som man ska slämma på. Jaha. Den tror jag hon kom med. Hitta en boll åt mig, säger Findus. Ja. Nej, men vad toppen. Vad roligt att du kommer förbi och tittar till mig. Ja, men jag tänkte att jag måste göra det en gång till. Innan dagen är slut. Ja, nu börjar det faktiskt dra ihop sig. En annan är ganska tacksam för det. Därför att jag har ju varit vaken sedan klockan var 4:30 i morse. Ja, jag såg det. Och så lär man sova på nätterna. Men jag ska säga det, att jag somnade faktiskt vid ja, var klockan? 10:15. Det var sista gången jag tittade på klockan igår. Så
så jag har ändå sovit ganska många timmar ihopsamlat. Även om det inte blir mina vanliga åtta, men ändå. Du börjar känna dig trött nu då? Jo då, jag har... När det inte är någonting att tänka på, höll jag på att säga, då känner man den här dippen. Men nu har det nog börjat gå över i eftermiddags uppåt. Men det är det här med vuxen alltså. Ja, jo. För det är sånt liv och så går jag på en tjej. Nej. Jag behöver inte göra en mål egentligen. Vad praktiskt. Ja, säger du. Ja, jag har precis som du säger. Nej, men det är alltså, du hör ju ljudet. Bara ljudet i lokalen är ju rätt jobbig. Alltså, det är ständigt sål. Alla pratar. Det är ju inte så att det är tyst någon gång liksom. Så, utan... Har du varit med kändisar? Nej, inga poliser än så länge. Inga poliser att hämta på än så länge. De har jag känt. De har, eller inte träffat, men de var där nere. Jaha. De har poliser som gick där. Jaså? Ja, jag såg att de hade fullt race på väg åt det ena hållet, men de var för långt bort för att jag skulle se vad de tystnade med. Nej, de tystnade med. De bara var där. Jaha. De bara var där. Nej, men som sagt var... barn ska inte vara med på bild, jag får säga. Barn ska inte vara med på bild, har jag lärt mig hur man håller kameran så då. Det är lite känsligt, kan vara för föräldrar och sånt. Men jag brukar säga det också, att vissa som kanske inte vill vara med, de får ju räkna med att de kanske hamnar på någon bild. I och med att det är ju en mässa liksom. Ja, ja. Och då, alltså det är 78 stycken, ska man liksom ha godkännande från vem som helst liksom i så fall? Nej, det kommer inte till, men man vet ju inte vilka som råkar hamna med heller, det går ju inte. Nej, det är stört omöjligt. Har du tina mycket då? Två filmer, snart är den här färdig. Oj, den här är längst hittills. Den andra jag filmade i morse, den var bara 10 minuter ungefär tror jag. Den här blir över 17. Timmar när du gick hit? Nej, eftersom jag har... Jag ser, jag hade två kryckor med mig idag. Va? Jag hade två kryckor med mig och det är svårt att filma. När man bara har två kryckor med sig. Men när man har två kryckor, jag måste ju ha en hand fri för att kunna hålla kameran. Ja. Det lär inte bli filmat på vägen... eller vägen imorgon heller, hit imorgon, därför att då ska jag ta med mig min blåa, alltså jag ska göra soffor med mig hem, så att alltså det som är kvar, vissa saker vill man ju ha med sig, och den packade jag ju ur igår, så jag måste ta med den och packa i imorgon, i morgon eftermiddag. Men det finns ju buss med grejer imorgon. Det vet vi inte än. Det har vi ingen aning om. Men ja, vi... Jag säger, det märker vi. Jag kommer inte ihåg kassen. Jo! Den blåa saken kom ju till mässan med hjälp av Magdalena. Det stämmer bra det. Jag kanske skulle behöva prata med folket om just det där. Men hjälp hem sen, vad vet jag? Men det tänkte inte jag på. Ja, just det. Och där får jag ju knappast hem. De lär inte bli tomma imorgon. Eller så lådorna där lär inte bli tomma imorgon. Där ligger det tre böcker. De här är ju bara 6 till antalet just nu. Men så är det. Så är det. Ja. Är du lite vinglig? Ja, jag blir lite vinglig. Ja, det har varit... Tänkte jag, nu ska jag gå på, vi har bara 2 skolor. Aha. Tänkte jag, det är det kan få ont i ryggen. Ja. Så, jag tror inte jag sett det liksom. Han har inte tid. Jag tror inte, men nu går jag och äter. Satt han sig ner, det är bra, duktigt. Där ser man. Nej, men det är dåligt att få hela vanligt. Ja. Gissa varför jag beställde en stol. Alltså egentligen beställde jag 2, så jag vet inte riktigt vad den andra.
var den andra tagit. En som där har vi. Ja. Och sen har vi någon annan låg också. Den är inte någon atlet. Det låter mer som någon annan atlet som jag ska vara riktigt ärlig. Men det vet man ju inte. Vi har nog likadant. Nej, jag vet inte. Ja, det har ni nog. Oj, förlåt. Apropå det där med att vara lite trött. Man blir trött. Ja, men faktiskt, man blir jättetrött. Alpro är ett efter. Hur bra det är. Ja, någonting i alla fall. Ja, nu kan det som sagt vara få en bekant att vakta min monter med när jag gick på toa förut. Ja. Så det var ju skönt. Ja, det är svårt annars. Ja. Det blir svårt att gå på toa annars. Ja. Där, så är läget. Och min mån börjar ju 10 va? Ja. Men det är lite sovmorgon kan jag säga. Jag höll på att säga, går du hem sen eller går ni hem till dig härifrån? Eller hem till er kanske jag ska säga. Aha. Jag höll på att säga, buss, vad är det? När vi handlar på kort gör vi ju ofta. Vi kan åka buss hem. Vi kan gå dit och åka buss hem. Vänta ett ögonblick. Nu säger jag tack och hej för idag. Så hörs och ses vi snart igen. Ha det bra. Hej.